Under julafton var det alltså Babben som fick sätta sig i fåtöljen, på en gotländsk fårfäll, och tända det berömda ljuset på julafton. I den 6 timmar långa sändningen höll hon tittarna sällskap. Komikern öppnade även upp sig om hur jularna var när hon var barn, och om sin mammas tårar efter allt slit i köket. Och det står nu klart att Babben fick mycket väl godkänt för insatsen som julvärd. På Nöjeslivets Facebook-sida hyllas hon för att ha förmedlat lugn och trygghet till svenska folket i tv-sofforna. Flera jämför henne med den omtyckta tidigare julvärden Arne Weise och hoppas att hon ska återkomma flera år. Du var toppen. Du kan ta över Arne Weises roll som julvärd flera gånger. Du var lika bra som han, skriver en person. Jag var faktiskt fängslad av henne som person. Det är första gången sedan Arne Weise satt där och tände ljuset. Och Babben härmade inte honom heller, som jag tyckte alla andra efter honom har gjort. Utan Babben gjorde det på sitt alldeles egna vis, vilket i sig var fint, skriver en annan. Många hyllar henne också för att hon delade med sig av julaftonsminnena från sin barndom, och skriver att det rörde upp starka känslor. Så fin julvärd du var. En liten tår rann på min kind när du berättade så fint om din barndomsjul. Jag minns detsamma som du, skriver en person på Nöjeslivets Facebook-sida. Hur du fick tårarna att rinna på mig när du så varmt beskrev din mammas slit och hennes snyftningar som till slut hördes från köket. Och jag kastades tillbaka till min egen barndom, min egen mor och hennes gråt för att få den bästa jul en mor kan ge, skriver en annan tittare i SVT:s kommentarsfält på Facebook. Thank you.